Hallå! Hallå, vem har vi framför oss? Här har vi Hanna Sjöstrand. Vad tänker Hanna Sjöstrand sjunga för oss idag? Illusionist. Okej, varsågod. I'm on the back side of the moon, still hoping someday it will bloom here. Don't try to count them 'cause you can't know how many days that I have spent. But it don't even matter if I'm an illusionist. Oh, will he then talk and look at the lies in here? If I make them disappear, talk, will he then talk? Hanna, har du pluggat musiken och sånt där? Du har tagit sånglektioner och sånt? Ja. Du har gjort det? Den vackraste stunden i livet var den när du kom, och allt var förlorat. Och allt som jag gjorde den stunden vill jag göra om. För det ekar i huvudet. Och den stund som jag kände så nära var blott halvdom. Det är samma sak, Hanna. Det är samma här. Jag har Miss Li med en gång. Alltså det, man har hört de här rösterna förut. Du bara byter lite och så låter det som någon annan jämfört med den förra rösten. Du måste gå hem och träna på att hitta ditt eget uttryck. Du har massor med talang, du är söt. Men du har inte hittat din grej än. Nej. Ska vi köra en röstning? En snabb? Jag säger nej. Jag säger nej. Och jag säger nej också. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack så då. Hej då. Hej då. Hej då.